Så, välkomna tillbaka från pausen. Det har nu blivit dags att köra vidare med nästa presentation. Och den här gången så kommer det handla om Norrbotten Museums pilotprojekt om 3D-teknik på kulturmiljöavdelningen. Och den kommer presenteras av Jannica Grimbe från Norrbottens museum. Tack så mycket. Jag heter som sagt Jannica Grimbe och jag jobbar som arkeolog på Norrbottens museum. Och jag tänkte att jag skulle berätta om ett pilotprojekt inom 3D-teknik som museet genomförde 2019-2021. Hösten 2019 så inledde jag tillsammans med vår byggnadsantikvarie Marcus Bengtsson på Norrbottens museum ett pilotprojekt inom 3D-teknik. Syftet var att uppskatta 3D-teknikens användbarhet inom vår verksamhet. Vi ville framförallt se hur 3D-tekniken kunde användas inom dokumentationen i våra uppdrag. 2021 så avslutades projektet och det resulterade i en intern rapport. Jag tänkte ta upp lite om bakgrunden till pilotprojektet först. Museet har ju digitaliseringsambitioner som många andra museum och vi har ju också upprättat en digitaliseringsplan. I denna poängteras det att museet ska utforska möjligheten att använda 3D-teknik inom olika verksamheter. Här uppe i norr så har vi en del geografiska utmaningar. Norrbotten är ett stort län och för att nå ut till så många som möjligt i länet är digitalisering en viktig del av vårt arbete. Till exempel kan ju föredrag och utställningar arrangeras digitalt och med hjälp av 3D-teknik. När det gäller förmedlingsviljan så märker man ju att tillgängligheten ökar med digitaliseringen. Många yngre är intresserade av 3D-teknik och på så sätt så kan man nå nya, framförallt yngre målgrupper genom att använda 3D-teknik inom förmedlingen. Och sist men inte minst så var ju vi också nyfikna på 3D som teknik och hur man då kan implementera tekniken i vårt dagliga arbete. Syftet med pilotprojektet var ju som sagt att utvärdera 3D-tekniken inom vår verksamhet. En fråga vi ställde oss var ju om 3D-modeller och 3D-teknik skulle kunna ersätta traditionell dokumentation vid olika uppdrag eller om man bara kan komplettera den. Och de testområden som vi förfogade över var ju arkeologi och bebyggelse. Till de traditionella dokumentationsmetoderna inom arkeologin så räknar vi analoga inmätningar av lämningar. Och här ser vi arkeolog Ida Mattsson på museet som upprättar en profilritning av en snittad härd utanför Pajala. Den visade sig vara 9000 år gammal. Andra traditionella dokumentationsmetoder det är ju beskrivning av lämningar i text och fotografier. Och de här dokumentationsmetoderna ska ju då ställa sig eller ska ställas mot 3D-modeller. Här har vi gjort en 3D-modell utav härden innan den snittades. De metoder som vi har använt oss utav inom pilotprojektet för arkeologins del så har vi då tillämpat fotogrammetri inom främst pågående projekt. Fotogrammetri innebär att man tar överlappande bilder på lämningar eller undersökningsytor och kastar in bilderna i 3D-program. Och sen så letar ju programmet efter pixlar i bilderna som är identiska med varandra och framkallar en modell. Inom pilotprojektet så har vi då räknat på tid för förberedelse, genomförande och efterarbete för att skapa oss en bild av hur mycket resurser man måste lägga på 3D-modellerna. Utrustningen vi har haft är ju teknikerdatorer, drönare, kameror, fotostänger och stativ. Och sen har vi då jobbat i ett program som heter Reality Capture och publicerat våra modeller på plattformen sketchfab.com. Här har vi bland annat en järnframställningsugn och stensättningar och härdar som ligger publicerade.
När det gäller bebyggelsen så valde Marcus att göra en uppmätning av en byggnad. Och utifrån den analoga uppmätningen skapade Marcus en digital modell som han sedan kunde skriva ut med en 3D-skrivare. Dessutom så ritades timmerdetaljer upp digitalt och skrevs ut. Och hur såg då resultatet ut? Jo, det här är ju en modell av en rödåkragrav vid Ligga i Jokkmokks kommun. Och den här graven skadedokumenterades hösten 2020 då den håller på att erodera ut i Stora Luleälv. Och för att lättare kunna diskutera gravens framtida öden med Länsstyrelsen så gjorde vi en 3D-modell av bilder på graven. Här ser vi en av 3D-modellerna som gjorts inom pilotprojektet. Det är en stensättning från bronsåldern i Gävre, Piteå kommun. Denna stensättning ingick inte i något pågående projekt utan vi åkte ut och fotograferade denna enkomt för pilotprojektet då. Den ligger också på sketchfab.com. Om vi tittar på resultaten för bebyggelse så är det här ett exempel från en antikvarisk medverkan i Gammelstad. Och modellen gjordes av Marcus för att han lättare skulle kunna diskutera stugans konstruktion och behov av åtgärder med länsstyrelsen och ägaren. Eftersom det var väldigt svårt att förklara sådana saker i bara text. Och här kan vi se resultatet. Så här såg ju stugan ut efter att den hade blivit restaurerad. Marcus, inte bara fotograferade utan han mätte också upp en stolpbord i Kallejaur. Och han valde ut det här objektet som ett testobjekt för att kunna göra en fysisk modell. Och här ser vi resultatet av den modellen då. Det blev en liten vit stolpbord som var ungefär 15 cm bred. Han mätte också upp en del timmerknutar som var ungefär 20 cm långa. De här skrevs ut för att bistå i pedagogiskt arbete. Så fem olika knuttyper finns då utskrivna här på museet. Vad sa du? Ja, nu kommer vi till lite utmaningar inom projektet då. Programvaran som vi har arbetat med inom arkeologin heter Reality Capture. Den har inte alltid varit så optimal enligt mina erfarenheter eftersom man inte kan skriva ut resultatet som PDF. Jag hittade heller inga bra manualer till det här programmet utan man får lyssna på föreläsningar på YouTube så man får sitta och googla och leta hela tiden. Och det har ju tagit väldigt mycket tid. Efter att pilotprojektet avslutas så har vi då fått tillgång till ett annat program som heter Agisoft Metashape. Och med det programmet så har vi då kunnat producera PDF-er. Programvaran har krävt avancerat grafikkort och teknikerdatorer vilket gör att man måste sitta på kontoret för att framställa 3D-modellerna. Och för en arkeolog så hade det underlättat om man hade kunnat framställa en provmodell ute i fält för att se om man har tagit rätt mängd bilder med tillräcklig överlappning. Efter bearbetning av både digitala och fysiska modeller. Ja, nej, du, jag sitter och jobbar. Jag har inte tid, tyvärr. Väldigt tidskrävande. Och när det gäller arkiveringen så är vi i nuläget lite osäkra på vad vi ska spara av 3D-arbetet. Riktlinjer saknas för antal bilder som ska sparas, bildformat eller modellformat som bör sparas. På museet så råder det också osäkerhet eftersom detta är helt nytt för oss då. Vi har haft en del problem med tekniken ute i fält. RTK, alltså själva GPSen, har inte alltid fått kontakt med satelliterna. Vi har befunnit oss på lite speciella ställen. Så att vi har inte kunnat mäta in referenspunkter på de olika ställena. Kontakten mellan kamera och mobiltelefon har inte kunnat fungera heller i vissa fall. När vi ska ha fotografering med fotostång. Och det här vet man ju aldrig på förhand hur förhållandena kommer vara ute i fält. Så att det gör att man inte kan lita på den här tekniken helt och hållet.
inlärningskurvan för den här typen av arbete har ju varit ganska så brant. Och det får man kanske räkna med oavsett vilket program man arbetar i. Så det vi kom fram till i pilotprojektet är att man inte ännu kan ersätta de traditionella dokumentationsmetoderna med 3D-modeller och 3D-teknik. Vi kom också fram till att det är tidskrävande, både förberedelse och efterarbeten, och det måste man ju då planera i förtid. Det kräver också kontinuerligt arbete. Det är mycket uppdateringar och mycket man måste sätta sig in i, så att man måste gå all in. Man kan inte halvhjärtat satsa på det här, utan man måste verkligen kunna det här om det ska bli bra. Det som är positivt är att man efter att man har framställt de här modellerna så har man ju då både fysiska och digitala modeller som man kan använda ur förmedlingssynpunkt som ett pedagogiskt material vid föreläsningar och utställningar. Och sen når man ju till fler eller nya målgrupper. Det är ofta väldigt mycket yngre folk som är intresserade och fascinerade av den här 3D-tekniken som man kanske kan väcka intresset hos då. Och därmed så var det faktiskt slut för min del. Vi ser om vi kan avsluta det här. Tack för mig. Tack så mycket. Och det är väl så att Joakim som också skulle ha varit med, ja, blev sjuk. Ja, just det. Ju precis. Och jag har inte fått tillgång till hans föreläsning på något sätt heller, så att jag vet inte riktigt vad han skulle prata om. Nej, okej. Okay, just det. Mm. Jag tror att du skärmdelar fortfarande. Jo, det gör det. Men PowerPointen, men inte skärmdelar. Så. Ja. Tack så mycket. Nej, men tack så mycket, Jannica. Det tog ju upp en del svårigheter, tekniska bland annat här, och det är så att fotogrammetri är inte någon automatiserad process än så länge. Det är väl frågan om det någonsin kommer att bli det, men det kräver rätt mycket handpåläggning som du sa. Men är det här någonting som ni liksom kommer att fortsätta med i ett linjearbete nu? Ja, vi kommer ju framförallt att testa det mer pedagogiskt liksom. Det har vi inte gjort i någon större utsträckning än så länge, men implementera tekniken i utställningar och skriva ut modeller och sådär. Det ska vi satsa mer på, är tanken. Vi kommer ju få en fotograf som ska anställas snart och som är specialist på 3D-teknik, så vi kommer få mer kunskap i huset och mer resurser kan man säga till att göra den här typen av arbeten framöver. Tack. Vi ska se, vi har några kommentarer där i chatten tror jag. Ett antal här, ska vi se. Vad är syftet med PDF-erna för Reality Capture-programmet? Jag har ju varit i kontakt med supporten på Reality Capture. De har inga PDF-formater på sina resultat, om man säger så, utan man kan lägga upp de här på sketchfab.com. Men som jag sa, så har vi fått tillgång till ett annat program som heter Agisoft Metashape, och där kan man skapa de här PDF:erna, och de kan man ju bifoga som bilaga till en rapport till exempel, och det har vi gjort då. Och det blir lite enklare än att skriva länkar liksom till sketchfab.com. Och dessutom så kostar det också att ladda upp modellerna på Sketchfab då. Just det. Sen har Fredrik Trella en fråga om, har ni genom detta förhållit er till DAP, digital arkeologisk process? Eller är det så att det är utfört med grund i DAP eller helt fristående? Det är helt fristående projekt. Nästa fråga från John Nilsson. Hur fungerade Reality Capture-programmet bra för att skapa fotogrammetrimodellerna, eller rekommenderar ni det andra programmet? Jo, jag tycker att Reality Capture är ett väldigt bra program för att skapa modeller. Det är bra grafik och det blir skarpt och fint liksom. Så om man vill förhålla sig till och ladda upp modellerna på Sketchfab så går det helt fint. Agisoft får man ju köpa in. Det är lite olika typer av program. Så man köper ju en licens. Och de kostar runt 30 000 då på
på Agisoft. Medan Reality Capture är gratis så länge du jobbar i det, men vill du då köpa ut modellen så betalar du en mindre summa och sen så lägger du upp det på Sketchfab. Så att det är det som är skillnaden. Ja, man köper sådana credits där. Mm. Kristoffer skriver, er slutsats är alltså att 3D-teknik inte direkt rekommenderas eller ses som en möjlighet för att spara tid jämfört med konventionella metoder. Alltså, ja, slutsatsen blev ju att man framförallt ska se det som ett komplement. Det här är ju ingen teknik som efterfrågas i några förfrågningsunderlag från Länsstyrelsen inför några undersökningar eller så, rent arkeologiskt, utan det är en väldigt ny teknik för många, och eftersom den är lite svajig när man kommer ut i fält, speciellt då man inte vet hur uppkopplingen kommer vara, så får man bara se det som ett komplement än så länge, så man kan inte förlita sig riktigt på det än så länge, är ju vår slutsats då. Mm. Nu har vi från Thomas Ageus. Kul att höra praktiska tillämpningar. Arbete i fält funkar men kräver antingen bra uppkoppling eller för att fjärrstyra dator eller extra licens till en laptop, så det är ett problem. Ja, man skulle alltså kunna ha en kraftfull dator på kontoret som man surfar in på och skickar upp filer till och sådär. Precis, så det är ett kostnads... Ja, jo, det är kostnads... problem kanske. Ja, bandbredd när man är ute i fält och sånt där. Så det måste funka förstås. Och, alltså, Norrbotten är ju väldigt stort som sagt, och vi har stora fjällområden där det inte ens går och man kan inte ens använda telefonen. Så att, det är ett stort län med svajig uppkoppling kan man säga. Så att, vi får vara glada om vi kan använda den här 3D-tekniken ute i fält. Jag hade faktiskt en kollega, Filip, som gjorde någon slags API-funktion till Reality Capture där man direkt när man fotade kunde se att man hade att fotorna lyftes in i en 3D-modell direkt. Så man såg om man hade tagit alla bilder man behövde. Men det är ju perfekt. Men det var mest ett test. Man fick det väl att funka hyfsat bra. Men det hade väl varit optimalt att kunna se. Jo, jag har tidigare jobbat i Norge på Vetenskapsmuseet i Trondheim, och där hade vi en liten laptop med oss ute i fält som klarade av i alla fall Agisoft Metashape. Och där kunde vi då med små JPEG-bilder kontrollera i fält om vi hade lyckats med dagens fotografering eller om man skulle komplettera den dagen efter. Liksom. Och det är ju optimalt då. Mm. Det står, Thomas skriver också så här, han rättar sig själv. Det funkar med gratis PPI-licens till Reality Capture för att testa alignment på laptop. Alltså det skulle kunna vara en variant att ha en laptop med. Okej. Okay. Jaha, då ska vi se. Då tackar vi dig så mycket, Jannica. Om det inte är någon som har någon mer fråga här.